Det som gjorde mig så glad när jag såg Gudrun Schyman, någon som jag tidigare avskytt men som nu i somras tog ett kliv i rätt riktning och brände upp 100 000 som en skön feministisk grej. Så jag tog ett eget feministiskt initiativ och ja, har du lust att följa med ner så kan vi bara... Ska jag få se på det initiativet? Ja. Okej, okay, då gör vi det. Gudrun brände ju 100 000, jag har bara lagt 60 000, men det är en lika feministiskt initiativ. Oh my god! Hej, Carlos. All right. Perfekt. Ja. Carlos, vill du spruta? Absolut. Jag tror att det är viktigt att... Oj. Du tror att det är viktigt att det här kommer fram i valrörelsen? Jag tror... Lägg av nu, hon blir rädd. Inte lika kul när det är en svart man som gör det. Vilken vinkel var det du, liksom, vad var du ville säga med det här? Att det ska vara mer sånt här på gatorna? Att det är viktigt att feminismen får ta plats och att man får våga vara feminin och att man ska våga vara kvinna och inte gömma sig bakom en massa samhällets förväntningar och kläder egentligen. Är det svårt att få tjejerna att ställa upp på sånt här eller? Egentligen räcker det med att man har varit med på TV några gånger så brukar det lösa sig. Och så lite champagne, de älskar champagne. Ja, okay.